Tja! Alla säger tja! Tja! Hej! Tja! Vi spelar... Inte in. Vi spelar in. Vi spelar Cops and Robbers! Oh. Yeah! Yeah! Och det här går ut på att vi måste göra... Och att vi kör Cops and Robbers. Nu kör vi. Skit i hur vi ska förklara. Vem är polis? Anton är polis, Anton är polis, Anton har aldrig varit polis, Anton är polis. Jag vill vara rapper. Oj! Yay. Vem är Nisse då? Sebbe! Anton? Okay. Anton? Ja. När du har tagit grejerna, då får du släppa ut mig för jag är hungrig. Jag behöver äta. Jag måste duscha. Sebbe! Följ efter mig! Okej. Okay. Anton, kom här. Kom. Jag behöver äta. Anton, jag behöver också äta. Anton, jag ska duscha Anton. Släpp ut mig. Jag är verkligen superhungrig. Kom. Ja. Hej, Jocke drar! Nej, jag tar melon. Jag skulle äta ju. Okej, okay, jag går tillbaka. Och tillbaka. Fly, såg du inte? Hör du precis? De flyr ju. Anton, Jocke och Lukas. Aj fan vad ont det gör. Jag går tillbaka. Ja. Alltså, jag behöver också mat. Jag går tillbaka, slå mig inte. Alltså, du får inte slå någon så fort jag går. Jag är dum i huvudet. Vi måste hitta Jocke då. Ja, Anton. Vill du veta en sak? Att nu har jag rymt färdigt, jag är ute. Alltså, du suger på det. Alltså, du får bara efter mig, kom igen nu. Jocke, då får du släppa ut oss. Ja, jag får hjälpa dig då. Mm. Jocke! Men Anton, du får inte döda mig för jag har redan kommit ut. Jocke! Ja. Anton, du får inte döda mig. Jocke, vi var ju som att sälja. Jocke, du vet att man dör va? Okej. Jag hjälper er. Anton, du får inte döda mig för jag har redan lyckats rymma. Vilken dörrtrappa! Hej Lukas! Ni får inte smita! Jocke! Ja, vänta. Alltså Anton, du får ju släppa ut mig! Jag sitter ju fast här. Men vänta Arvid, jag hjälper dig. Anton, släpp inte ut han. Nej då. Hej Sebbe! Vem där är det? Lukas, spring! Ja, Lukas är ute. Härligt. Oh, härligt. Men hur... Den har vänt här. Det som är lite konstigt, Sebbe. Hur kan man vara så stark? Jag ska göra lite tools. Det är bara Tim och jag kvar. Hej Anton! Vad gör du? Han sitter fast. Ja, jag sitter fast. Nej, Jocke, du fuskar. Nej. Man får hjälpa varandra att fly. Kom ut, Arvid. Fan, jag fastnade i kobben. Hallå, jag är här uppe. Välja på. Amen. Yes! Kom, Arvid. Nej. Ja! Hej, Jocke, fick du dirt? Det är bara ting kvar nu. Okej, jag bygger tools. Ja, men jag kan inte slå sönder block. Ja, men då har jag till words. Tim, rym! På något sätt, vart är det Tim? Vänta Tim, jag hjälper dig Tim. Ja, bra. Jag är här. Men Jocke, jag har trähacka. Ja, mat! Jag hittar så rotten flesh. Okej, Seb. Nej, Seb, han är här borta nu. Jo, men han är där, det är perfekt. Han kan ju rymma nu. Det kan du. Ja, ni är spindelnät här! Nej! Åh, nej! Ta bort nätet! Använd svärd! Tim! Jag har inget svärd! Tim! Kom! Kom ut nu! Här! Ut med dig! Nej! Amman! Hoppa ut! Kobwebben! Nej!
ute, vi resetar nu. Ja, vi resetar. Jag till och med är ute. Anta rymde. Du ska inte ut. Jag är polis nu då. Vem hamnar jag med? Med kistan. Lukas, hej. Ja, hej Luke, jag är Anton. Hej, släpp ut mig, jag är hungrig. Tim, vi måste käka. Ja, jag är med. Jag är med. Ja, jag är hungrig, Tim. Har du tagit dina saker, Tim? Ja, då är jag. Men då, här. Kan du släppa ut oss? Nej, jag tar oss. Vi behöver äta. Ja, men Tim, du måste släppa ut oss om vi vill. Men vi gör det du säger. Skelett. Tim, vi behöver äta, så öppna här. Öppna, vi måste äta. Vi är jättehungriga, vi svälter igen. Vi kan inte... Här, jag går till restaurangen, Tim, okej? Okay? Nej, nej, gå och hämta mat. Gå, nej, nej, där borta. Gå och hämta mat. Vänta, Tim. Alla går in. Nej, Kiki, jag går och hämtar. Jag går tillbaka. Det är lugnt. Hej, Jocke! Hej, vart du nu? Står du? I dörren. Oh. Det är min hemliga flyktväg som jag kom på. Japp. Det är ner här, va? Och sen tar bort lite mat. Men ni går in i cellerna nu. Den som har tagit mat, alltså. Eller är det pistondörr? Jag har rymt nu. Jag med. Vad är det här för en pistondörr? Sen ja, jag har också rymt. Alltså Lukas, har ni inte... Gå min väg. Jag har byggt en gång ut. Och en gång ut? Jag är ute. Vad är det gud, det är en endman här. Men hur fan, jag kan inte så sönder bara. Hur är det gud, det är en endman här. Är alla ute? Ja. Nej, det är en endman här. Men. Jocke står där borta och grä. Men jag har. Men alltså, hur blir man i annat mode? I Wardens office. Om man går in i Wardens office där, så finns det en pressplätt inuti den. Jaha, man skulle trycka på den, okej. Men det gjorde inte jag. Att jag har... Var skulle jag komma? Den där, jag har inte en stegar, jag kan gå in i en cell här, Anton. Du kommer se mig genom fönstret, genom gallret. Åt vänster nu. Vänta. Jag leder creepen hit, kom. Nej, Anton, andra springer folk. Springer inte här. Ja, just det. Här. Det borde de fan göra. Ja, det borde de. Just det, jag glömde bort vägen här. Jag gick åt fel håll för första gången. Så, Anton, ut. Anton har rym. Ja, ute. Yay. Nej, hörni! Hej Tim, jag är fortfarande här inne fast jag kan rymma. Nej, vänta, du ska stänga ner. Vad fan hände? Ej, du är redan! Fan, jag råkade brinna! Men Lukas var på kops... Jag ser... Lukas, du får vara. Okej, okay, fan, jag råkade gå in i den. Ja, och Lukas? Ja? Jag behöver duscha. Jag ska behöver äta. Lukas, jag behöver duscha. Vi behöver gå ut. Jag behöver frisk luft. Jag ska ut på gården. Jag ska ut på gården. Lukas här. Lukas. Jag måste ta frisk luft. Alltså, jag vill ha en... Jag ska Lukas. Gå och äta här. Jag ska ta mat. Äta Tim, vänta. Sebbe, kom. Jag ska hämta mat. Jag hjälpte dig förut, Sebbe. Ah.